excuse me. Ursäkta. Kan man få en någonting att äta kanske? Vad händer? Vad händer egentligen? Oh my god, klockan 2! Åh nej, jag missat typ hela morgonlektionerna. Det är sånt som händer. Jag är i alla fall snygg och påklädd och så i alla fall. Jag tycker vi drar ner. Vi kanske ska försöka käka lite frukost. Vad skulle jag vilja ha för någonting? Kan vi värma på någonting? Nej, jag tror inte vi har någonting i kylskåpet. Okej. Vi tar och sätter oss och tar lite te. Det är typ det första jag brukar göra i alla fall. Det är att ta te. Oj. Så. Ursäkta. Temästaren. Vad är temästaren någonstans? Vad är det här? Okej, jag tror vi drar ner direkt till... Jag tror att det borde vara typ lunch snart. Jag känner mig helt förvirrad när jag vaknar upp så här. Som jag typ så här tvärt. Och märker att jag har missat en hel skoldag. Då blir jag helt så här... vad ska jag göra? Vad har hänt? Jag tror att vi ska ta godis till pizza. Och sen tar vi lite chai-te. Order, yes. Får vi se då vad vi får för någonting. Om vi fick båda grejerna. Det kändes typ som att det var billigt. Fem stycken diamonds. Okej, jag fick bara mitt te. Jag fick inte mina typ kakor. Men det gör ingenting. Chai-te gör att jag blir lite varm. Och pigna till i alla fall. Gud. Hej och välkomna till dagens video ska ni vara. Jag tänkte att vi ska gå till våra locker. Jag tycker vi har ju fixat till en hel del fint i typ Royal High, våra typ dorm. Men någonting jag saknar, det är nämligen att vi ska claima en locker där. Så tar vi 000, enter. Nu, alltså alla vet ju hur man kommer in i mitt skåp. och jag tänkte att vi skulle ta dekorera mitt locker. Eller vad säger man, typ mitt skåp med skolböcker. Åh, man kan dekorera inside. Pastell, pink. Okej, där ser man ju vad det kostar. Hur såg det ut? Ni ser typ skillnaden här. Vi ska se vad jag vill ha för någonting. Rosa, blue, green. Jag vill ha så här pastell. Pastell. Rosa. Jag tyckte inte om den rosa faktiskt. Yellow. Vet du, jag tyckte pastell lila var jättefin. Så att jag köper den. Sådär. Nu har jag ändrat min insida på min locker. Men vi ska dekorera dörren. Får vi se vad vi kan hitta för någonting. Oj. Gud vad dyra de här var. Nej. Varför är ni så dyra för? Om vi skulle välja. Jag gillar den här. Personligen skulle jag nog välja den här. Men eftersom vi är på ett prinsesslott. Kanske skulle jag välja typ den här. Ja, den här var supersnygg. Men alltså gud vad dyr. Okej, vi kan inte göra något annat. Jag har inga diamonds. Men get diamonds då. Vi borde ju kunna ha råd. Det var 7000 vi fixar. Alltså herregud. Ja, vi borde kunna ta. Vi köper lite extra så att vi har hus. Framtiden också. Så. Nu har vi. Jag vill köpa den här så vi kan dekorera utsidan på. Det ska ju vara så extra som man bara kan. Om jag stänger. Okej. Jag måste väl lägga till de här grejerna på min locker då. Dekorera. Jag har ju köpt den. Hur gör jag nu? Ljus. Så. Och den där ljus också antar jag. Okej! Det var på insidan. Ser ni? Titta. Jag vill bara visa er. Kolla vad fint! Här har vi typ ett litet hemligt. Här har vi min parfym, min mascara.
En liten hemligt kärleksbrev. Här är också en hemligt kärleksbrev här, kan jag spegla mig. Nice! Nu måste jag bara låsa upp den en gång till för att ta lite böcker härifrån. Paintbrush, chemistry books. Då kanske... Vänta, hörni. Nu blir jag förvirrad här. Ingen är här. Ja, det här rummet har jag aldrig varit inne i. Men däremot finns det lite trevliga diamonds man kan ta. Okej, så det här är... Oh, det är en diamond här inne i elden. Åh, vi brann inte upp. Vad coolt! Jag har aldrig varit inne i det här rummet där rektorn har suttit. Men någonting jag känner att jag vill däremot, det är in och spa lite. Jag känner så här, jag vaknar upp så sent. inte mitt fel alls. Jag satt och pluggade jättesent igår kväll. I promise you. Men däremot så känner jag att jag behöver ha en lugn och skön spadag. Lock, precis, perfekt. Nu är det väl dags att typ ta bort typ nästan allting. Wearing. Vi vill inte ha en massa kläder på oss när vi håller på och duschar inte. Den där bagen ska vi ta bort. Den hade jag tagit bort. Örhängena så. Och sen så tar vi och klär på oss i... Vi ska se. Pyjama swimwear. Det här blir superbra. Okej. Nu är det dags att duscha. Blöta håret lite. Nej! Conditioner ska jag inte ha. Jag ska ha shampoo först och främst. Och det jag brukar göra, jag brukar duscha och schamponera mitt hår 2 gånger. Sen eventuellt har jag conditioner av något slag. Och vad är det här? Loofa? Det måste vara någon så här typ av kroppslotion. Eller är det typ någon så här body shower gel? Det verkar vara något sånt. Men det där ser superbra ut. Jag känner mig rätt så ren nu. Okej, en handduk är väl inte illa att köra på. Head towel. Kan jag sätta på mig den? Perfekt. Okej, då tar vi den så. Perfekt. Nu så går vi och... Jag tror vi... Jag vill spruta lite parfym. Vi ska se. Vi tar strawberry parfymen. Så det luktar lite gott. Och nu så drar vi upp och kör ett litet gyttjebad. Det är viktigt att man tar och duschar innan man kör gyttjebadet, för att man vet ju aldrig. Man kan ju vara skitig och man vill inte att det ska bli så här äckligt. Vi måste ju behöva duscha av en gång till då, men det gör ingenting. Oh my god, gud vad skönt. Nu känner jag att jag är i någon så här chokladbad kanske, det är hellre. Vi ska ta lite en ansiktsmask och så tar vi lite gurka på sen också. Alltså gud, jag skulle behöva en sån här spadag. Kan jag lova er, det är så himla härligt med spadag. Brukar ni typ, spar ni överhuvudtaget? Eller typ gör ni någonting så här, typ så här på lördagar? Tar jag alltid ett bad? Eller typ någonting sånt. Jag gör alltid naglarna på fredagar, eller typ sådär. Jag brukar försöka typ när jag är i duschen, så brukar jag typ så här köra en skrubb i ansiktet eller något sånt. När jag känner mig liksom lite trött i ansiktet, lite torr och så. Oh my god, nu har ju till och med chokladgrejen försvunnit. Chokladmasken. Okej. Så, nu slänger vi undan dem där. Och så tar vi en face towel så att vi kan få bort... Just det, precis. Så att vi kan få bort våran ansiktsmask. Gud vad den där prinsessan glittrade där bakom. Ball is starting soon! Just det! Jag har ju inte ens varit på balen någon gång än. Oh my god, vi måste dressa upp oss. Vi kan inte se ut så här. Hur skulle det vara liksom? Vi måste ju ta av oss allting som vi har. Det där ser lite lustigt ut. Okej. Vi behöver göra någonting. Vi ska göra så här. Vi måste springa och ta av oss den här handduken. Först, fort som fasen. Vad är klockan ens? Okej, det är...
Det är fortfarande rätt så lugnt. Vi har 20 minuter på oss. Head towel. Perfekt. Jag tror att vi tar och försöker byta om här. Vi har olika frillor. Jag undrar om vi ska köra där, typ den där frillan. Så kollar vi outfits. Vi ska ha glammig outfit kanske. Jag tror att jag vill ha den här superduper klänningen. Vi vill ha den i ljus. Så där typ ungefär. Och sen så kollar vi outfit igen. Och kollar vad vi vill hitta. Vi vill ha girls. Det ska se lite glammigt ut. Det ska se glammigt ut. Inte den. Den där hörni. Okej. Royal Ball har börjat. Okej. Jag måste skynda mig. Vad är den Royal? Access granted. Okej, jag måste skynda mig. Hur kommer man dit? Hur kommer man till Royal Ball? Oh my god! Nej. Gud vad fint! Och det står ju också vilka som han blivit. Kommer fram till balen. Okej. Nu vill jag ju liksom bara... Kan man dansa med någon? Kan man det? Okej, alla har kommit till balen. Nu ska vi låta dansen... Nu ska vi låta dansen börja, okej. Det här låter spännande. Can you for a dance with me? Ja, tack! Okej, vi ska spela ett spel. Här blir spännande. Okej, så pilarna upp och ner. Jag antar att vi kan använda... vi ska se här då. Okej. Där. Oh, jäklar! Upp, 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 ner. Okej, det här går nästan bra. Jag är lite tidig kanske. Ibland när jag trycker vissa. Level 2, get ready. Okej, jag ska köra igen, okej. Nej! Jag har bara ett hjärta kvar. Nej, game over! Men jag tyckte det gick bra ändå. Okej, det här kändes så typ retro för mig. Jag körde mot Beautiful Thin som typ körde. Vi kör några till såna här danser, får vi se hur det går. Excuse me! Ursäkta. Kan man få någonting att äta kanske? Kan jag få någonting för brickan? Åh, tack. Okej, bruschetta. Det låter väldigt gott. Sed. Man får ju verkligen springa efter dem för att ens få någonting. Jag tar en bruschetta, tack. Den här ser smärre ut. Alltså, älskar Ellis dress här. Ellie är sån prinsessa. Eller tog också nämligen en bruschetta macka. Alltså, jag älskar italiensk mat. Hur är det med er? Tycker ni om det? Okej. Nu är det dags. Super royalty to ball will be voted soon. Okej, vi tar ja. Vi får se vad som händer här nu då. Time to vote! Vi har 40 sekunder på oss och typ bestämma oss vem utav alla de här fina prinsessorna kommer... Ja, men vi röstar på vilken som blir typ prinsessa. Alltså jag tycker ju om Ellie. Jag tyckte det här var jättefin dress också. Gud vad många fina prinsessor. Alltså gud, jag är en favorit men jag tyckte Ellie var så fin. Så jag har bestämt mig. 12 sekunder kvar. Tänk om jag kan bli typ Supreme Royalty of the Ball. Okej, jag tog den här nu och testade den här. Den här såg jättegod ut. Nej! Nej! Ja! Jag gillar det! Jag bara...
äter den här fruktkakan och blir typ en queen. Att vi var två stycken. Jag måste ju typ så här. Okej, vem var den andra tjejen som blev? Beautiful thin. Och jag, vi vann hela det här schabraket. Alltså gud. Nu är jag äntligen fått testat på och spela den här nya balen i den nya Royal High. Vilken tycker ni är bäst? Den här nya balen eller den gamla balen? Rösta. Ja, men skriv ner i kommentarsfältet. Vilken tycker ni är allra, allra bäst om? Jag är superglad att jag vann i alla fall. Hej då! Ha det så bra!